Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag att jag skulle visa er mitt gömsle. Jag har det stående här på en plats inte så långt hemifrån. Inne i skogsmiljö. Och nu är jag på väg till mitt gömsle. På vägen dit så hittade jag lite olika saker att fotografera. Bland annat en hackspett och en korp. Just nu så står jag vid grävlinggrytet som ligger strax in till mitt gömsle. Vi ska gå in och titta här hur det ser ut. Här har den några hål, men lite längre bort där, lite svårt att komma dit, men där har den lite större hål som den använder. Där har jag sett att den går in och ut. Ja, här står det då, mitt lilla gömsle. Mitt i skogen. Det är en sån härlig gammal urskog. Där det rör sig mycket djur. Men för tillfället så håller de på att ta ner lite träd här som är dåliga. Så djuren håller sig borta. Men jag hoppas de kommer tillbaka till våren. Och här inne är ju den täta skogen där grävlinggrytet är. Och så på den sidan då rävgrytet. Väldigt vacker skog. Det är faktiskt en gammal lekstuga som någon vill bli av med som vi tar hand om. Sen har min snälla man byggt en ram till den med hjul på. Så han lätt kan flytta den åt mig med traktorn. Jag har även gjort fyra gluggar, en på varje sida, med fönster över då. Så man har bra sikt åt alla håll och även bra fotomöjligheter åt alla håll. Ja, välkommen in i min lilla stuga.
just nu så är den inte så rolig att vara i. Eftersom det har fått möss i den och de har förstört en hel del. Ätit på min isolering och ätit upp tyget och bitit hål i det. Inte så kul. Så jag har lagt alla mina grejer i lådor och med lock på. Igen har jag ju filtar och grejer ifall det blir kallt. Även om jag ska sova över och sådär. Och den andra lådan har jag fågelfrön. Och lite annat smått och gott att locka med. Ja, titta, där har vi en liten rackare som har fastnat i fällan. Där har vi den. Den ska jag ge till räven och lägga framför kameran. Om ni undrar varför jag har gul väst på mig idag när jag är ute och fotar i skogen, så beror det på att det pågår jakt här omkring. Så jag vill ju inte att de ska tro att jag är en gris eller en älg eller något. Och här borta har jag då min åtelkamera. Jag brukar flytta på den ibland så den tar från lite olika håll och in i skogen ibland och upp mot vägen ibland. Det är intressant att se vad det rör sig för djur här. Och jag har fått räv, grävling, vildsvin och en hel del rådjur. Och även en katt och någon människa som går förbi ibland. Tyvärr så har jag så dålig mottagning här så den skickar inte bilderna till mig. Så jag måste gå hit ibland och byta minneskort. Och det ska jag göra nu. Jag ser fram emot att kunna gå upp tidigt på morgonen innan soluppgången. Åka ut i skogen och titta efter djur. Djuren rör ju på sig lite mer också på vårkanten och man får fler fotomöjligheter. Fast idag skiner ju solen och man får lite hopp. Om att ljuset kommer tillbaka och snart vänder det ju också. Jag ska gå en annan väg hem tänkte jag. Det var precis här som jag mötte tre rävungar förra året. Och de blir lika förvånade som jag. Så fina. De stod och tittade på mig en stund och sen stack de. Det är ju helt otroligt. Det är 19 december idag. Och här ser ni
lingon. Och blåbär. Kantareller. En riktigt fint exemplar. 19 december 2020. Den får vara. Jag har hela frysen full ändå. Just det, är otroligt. Och skogen den är ju så otroligt grön. Det brukar ju bara vara brunt, brunt, brunt på vintern. Och så solen där bakom. Den är redan på väg ner. Ja, det var allt för den här gången. Nästa söndag kommer det en ny film. Det finns ju inte så mycket djur att fota nu. I den här årstiden. Det är mest mörkt när de håller sig framme. Jag tänkte jag skulle göra en film om när jag var i Björnriket. Vid finsk-ryska gränsen. Och fotade björn och järv. Det kan bli spännande. Så nästa söndag kommer den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Och ha det bra. Hej då!